Verkligen att ja. Du lyssnade ju på bara det som sades. Jag tror att jag blev så ledsen för att min intention var att vara schysst mot henne. Mm. Men sen så blev det så himla fel. Det kom ut fel. Ja. Ja, min alltså, intention där och då var att vara snäll mot henne och förklara så okej, men du kanske ändå borde backa lite från Patrik för du får inte samma tillbaka. Mm. Men så kom det ut så fel från mig och hon sprang ju rakt ner och jag hann liksom inte ens bara min, så jag fattade ingenting och då blev hon bara jätteledsen och arg, eller arg blev hon ju på mig. Och då blev jag ledsen för att det var ett missförstånd. Ja, jag förstår. Sebastian, du försökte ju verkligen trösta Hanna. Ja, var jättegullig med henne. Mm. Men fick inte riktigt något tillbaka där. Nej, hur kändes det? Nej, men alltså, jag vet inte. Jag förstår, alltså, det var ju mycket som hände för Hanna där. Alltså, detta var mer eller mindre toppen på moset. Ja. Alltså, det här med Alexandra, hela det bråket med Tanja där. Och så, allting var väl ganska jobbigt, för allting var fortfarande färskt. Mm. Så när detta bråket kom så tänkte hon väl att det var droppen. Men jag tyckte det var riktigt hårt. Jag hade ändå kastat min gamla partner för en ny partner som vill lämna självmant. Vad händer när man packar och grinar och sådär? Liksom, pratar man om produktionen? Jag eller? Kommer ihåg att jag springer in till sviten för att hämta Malte. För att Malte var också en person jag tyckte väldigt mycket om där inne och tydde mig till. Sprang in till honom och han kommer ut. Då springer jag och packar. Då kommer Malte och Sebastian in och försöker få mig stanna kvar. Jag tyckte det var skitjobbigt att du inte ville prata med mig. Alltså, för jag känner att jag borde ändå vara den viktigaste personen för dig där inne. Och att du typ så här man kan inte prata mig. Med mig när jag är sådär arg. Men jag vet, men du går ändå och hämtar Malte men inte vill prata med mig. Alltså, jag fattar inte. Att du kanske tyckte det var jobbigt med mig. Alltså, Sebastian, det är mycket jag ångrar därifrån, ska du veta. Och jag vill be om ursäkt till dig. Nej. Va? Behöver du inte. Jo. Vad vill du be om ursäkt för? Allt. Alltså, gud. Alltså, hur du har spelat eller... Jag skiter i spelet, alltså det, alltså jag bryr mig inte så mycket om det, men typ att jag varit oskön, gud. Men är det alltså hur du behandlade Sebastian i den här situationen, eller när någon liksom räcker ut en hand, typ? Ja, och jag tycker det är skitjobbigt, för jag verkligen bryr mig om honom och jag. Men det är jag säker på att han vet om också. Ja, och vi alla vet också hur det är när man är i en situation där man är upprörd. Det är därför jag är här idag, för att jag vill be om ursäkt, jag är inte här för att något bråk och sånt. Nej. Jag tycker det är jättejobbigt. Men Hanna, alltså, det är ingenting du behöver vara ledsen. Jag fattar, det är jobbigt att se, men alltså... Men du förstår hennes ursäkt? Ja, alltså, jag förstår. Alltså, du har kanske svårt för vissa känslor och allt det här, så du har liksom bara inte trott på någonting. Alltså, jag kan inte hantera känslor. Det är ditt spel och allting, men ingen kan lita på någon egentligen. Så att, alltså... Nej, och det är jättevackert att du vill visa det här nu. Och att du vill få ut dina känslor som du kände då, där och då. För det är inte många som ens hade vågat att visa det nu. Jo, alltså jag... Nej, det är inte många. Nej, det är det inte. Men jag har fått om ursäkt för det inte... Alltså, jag känner inte igen människan. Jag ser det i tv och det är skitjobbigt. Det är jättefint. Vi som ser det tycker i alla fall att du har varit super, super duktig, Hanna. Verkligen. Och ni är också under extremt stor press när ni är där borta. Med liksom alkohol och synkar och spel och vänskap och kärlek. Och så att ni ska vara jättestolta. Ja, men i slutet av dagen så var det alltid Sebastian jag tyckte om mest. Och jag hade aldrig kastat han för någonting där inne. Nej, det tror jag han vet om. Mm. Ja, men det vill du säga någonting till Hanna? Jag visste inte det riktigt då, att hon liksom hade valt mig framför vem som nej, helst. Nej, för vi pratade ju aldrig. Liksom. Men, alltså, hon pratade så gott om dig ändå. Idag fattar jag det. Så att, nej, alltså, liksom, jag är inte sur på dig. Jag är liksom, överhuvudtaget, jag tycker om dig som människa. Mm. Ja, men som sagt, du var jättetydlig med mig när på fotoshooten, även fast du skrek att jag var snygg. Men du var ju tydlig, jag och min partner. Så, ja. Alltså, så var det därför jag inte valde det. Men jag och Sebastian var väldigt dålig på att kommunicera där borta också. Vi var som barn. Vi var som barn, vi var som dagisbarn. Jag kan ju inte prata känslor. Känner jag någonting så kan inte jag säga det. För att jag är så rädd för att bli sårad. I synken kan jag vara ärlig. Hur känns det nu när du pratar om det? Kan du titta i ögonen och säga att du har tyckt om honom? Eller tycker om honom fortfarande? Eller hur är känslan nu? Jag kan, alltså, det är klart att jag kan säga det. Men jag har bara problem att alltså, prata om känslor. Typ. Men är de känslorna alltså, är de färdiga eller är de... Ja, alltså jag har ju gått vidare från det sedan Mexiko, men det är klart att det river upp, inte så att jag är kär igen, men det river ju upp att behöva se vår relation och se, för att jag kände inte, alltså det tittarna får se är på riktigt 10 minuter av 24 timmar typ. Ja, det är klart. Och jag tyckte ändå att vi hade det ändå ofta bra, men också såklart svartsjuka, drama, bråk, tårar och allt det där. Hur är er relation idag då? Alltså vi... Det är typ bra tills vi blir fulla och festar. Det är då vi bråkar. Men är det för att ni har mycket känslor för varandra? Jag vet inte. Jag tror vi tjafsar om helt onödiga saker. Jag tror att det är svartsjuka. Ja, men jag tror det är det också. Ja. Och när blir man svartsjuk? Men Hanna blir väldigt avstängd till slut. På, alltså, när vi krökar så blir det så här, om jag säger något så ignorerar hon mig så blir det tjafs. Alltså, ja. Egentligen, så när man vaknar upp har haft världens språk, vad handlar om? Ingen aning.
Nej. Alltså verkligen ingen aning. Men om ni säger båda två att ni är svartsjuka, svartsjuka är man ju när man tycker om någon. Ja. Så ni båda tycker jag kommer nog alltid ha ett gott öga för Sebastian, tror jag. Och det är så här, när jag tittar på honom, jag tycker han är jättefin och alltså så. Så det är klart man blir svartsjuk, alltså så. Men alltså det är ömsesidigt där. Ja. Men jag tror alltså så här, på något sätt, med tanke på alltså så här, alla gånger vi varit hemma, alltså även i januari när vi var i Stockholm, eller typ nu på senaste tid, så har det alltid slutat i bråk. Så att, jag vet, jag har ett öga för dig, det kan vara öga för mig, men jag tror inte vi kommer passa. Nej, men det vet jag redan. Vi är vänner av en anledning liksom. Yeah. Och jag tror att det är bättre att vi håller det där. Det tror jag också. Men jag tycker om dig som liksom person. Mm. Men det var inte länge sedan vi pussade så nu. Nej, det var ju typ förra veckan. Hur många timmar sedan? Faktiskt inte idag. Jag visste inte att hon skulle hit. Hon bara dök upp här utanför. Får köra efter studion då. Känner ni att ni har rätt ut det här och gett en ursäkt som jag kommer bara hit för att be om ursäkt till Sebastian. Mm. Och jag är jättenöjd för att jag har gjort det i alla fall. Starkt av dig. Ja. Verkligen. Super, super bra. Ja, verkligen. Jag tänkte även bara avsluta lite grann just den här akten med... har ni förlåtit varann för det här bråket som var i veckan? Jag vill be om ursäkt för att det är mitt fel att det här bråket uppstod. Du har noll med det här att göra. Jag visade det här bråket för min pappa och han... Han bara, Hanna, vad gör du? Och du var ju sjuk och det är mitt fel. Jag ber ursäkt. Alltså, så här, jag förstår dig. Om du hade sagt på ett annat sätt så hade det varit... Alltså, jag förstår dig. Du är bara... Hur är relationen med Josie då? Sen efter det här eller sådär? Vi hörs väl då och då. Alltså, så här, men vi har inte hört någonting om det avsnittet. Nej. Jag tror vi båda bara... det är ett bråk liksom. Det är Paradise. Hejsan allihopa, hoppas att ni gillade klippet. Och gjorde ni det, då kan ni prenumerera på kanalen och så trycker ni på den här lilla klockan så missar ni ingenting. Och vill ni se hela avsnittet av Paradise Hotel, ja, då går ni in på Viaplay och Viafree.